Alltså det här, det är långt. Jag har sår i huvudet. Ja men du. Kolla, ser du någonstans? Åh fy fan då. Ser du? Det är ju farligt alltså. Så vänta, hur kom vi hit? Låt mig förklara. Flera månader tidigare hade jag och Daniel snackat om att färga vårt hår grått eller silver. För jag menar, oh, ah, silver, oh, wow, wow, oh, jag vill också ha. Så 2017 försökte Daniel färga sitt hår blont för att sen kunna göra det grått. Och ja, resultatet blev inte så bra. Vad hände med håret? Men idag ska vi ge en ny chans att färga håret grått. Eller silver. Såhär. Fan vad du var kaxig mot honom. Han bara, vad gör du med det där då? Åh, jag filmar! Han stod den. Han stod precis med den. Va? Jag kollade dit. Hello! Edda! Det här är mina barn. Kör med dem. Ja, det här är högsta ordningen så går det inte så skit. Okej, så the game plan är just nu. 1. Köpa silverfärg. Silvershampoo. Vad det går! Har du? Nej. Men sluta ta på, kom. Det fanns ingen där. Bam baby. Här, vi tar några fler. Vad är det här? Varför är de två olika? Semi-permanent. Men permanent lär vi köra. Vi kör, vi frågar någon. Ja, alltså. Båda är ju hårfärger. Ja, du är ju lite grön. Ja, alltså ja. Alltså problemet är att jag tror att du kommer bli lite grön. Det som dämpar ner egentligen det röda, det är ju silver. Men den här är... Visst, ni kan testa. Det blir liksom inte värre, tror jag. Utan ni kommer ju dämpa ner det gula. Men det som händer är att det kan bli grönt. Ja, hallå. Hon, i början, hon trodde du var startad. Yes. Hon står där bakom. Silvershampoo. Hårfärg med. Blond silver. Silvershampoo. Silvershampoo. Den här suger. Den är inte bara... Fan vad den suger. 3 hamburgare. Extra ost. Vi ska bara käka, sen färgar vi. Okej, det är min hårfärg är att jag typ är mörk här och här. Vilket ser inte jättebra ut. Så jag kommer få blondera om mitt. Ja, ja. Jag kan inte göra det. Nu åker vi. Så här, hur ser jag? Kom inte Mr. Daniel Express. Mr. Daniel Express. Alltså, gick det bra? Jag ska göra 2 gånger. Jag ska göra 2 gånger. 1, 2. Silverblond. Kolla, jag ser ut som guld. Okej, fuck. Okej, så det vi har gjort är Daniel har färgat sitt nu silverblond för det var asgult. Och jag har ju typ så här små fläckar av vad gör du? Av typ så här mörkt hår så jag bara fixar det. Det gör vi fixar nu. Och sen efter det kör vi grått. Silverhårfärg, silverschampo. Silverschampo nummer 2. Vad är den andra hårfärg? Åh. Silverhårfärg nummer 2. Jag gillar silver, silver är så roligt. Vi rapporterar nu live med en exklusiv intervju. Snart är det min tur. Det är lila. Vad tycker du om det där? Gå där och duscha nu. Jag vill säga, nu är vi före. Vi har blonderat håret båda 2. Du har blonderat... 7 gånger. Jag blonderar kanske 2. Jag tycker minst ut. Pippi typ. Jag tycker du, det är ganska, det börjar bli coolt. Men du, nu kör vi. Fan, när man tar i. Det är bra färg. Jag vill typ inte färga. Jag vill fan inte grönt från här som är grönt. Jävlar, jävlar så långt taket då. Fuck! Ah! Är nu? Jag kan inte vänster. Ah! Höger, det är så mycket snabbare! Ja men fixa, hör du mig lägg ner? Går det bra eller? Jag undrar om den här är ont. De sa att den inte skulle göra ont, men jag är inte säker. Vadå, han sa det? Ja men de så här, det här ska bara fixa håret så det är inte lika starkt typ. Så jag tror inte det gör, nej, jag tror inte det gör lika ont på dig typ. Annars måste du ha, ja det gör lite ont. Gör det? Ja. Om det är ont för dig. Fan! Om det är ont för dig. Nej men det gör lite ont alltså. Kan du? Det kommer få så jävla ont då. Få fokus för helvete. Din människa är helt sjuk på mig. Jag är fokuserad. Vad är det för helvete? Men trolla inte nu. Fan. Jag vill ha på riktigt. Jag vill ha metallic. Metallic silver. Hur känner du på hela det här? Ja. Ja. Det känns bra. Det är ont som fan. Nej, det gör inte lika ont nu. Jag skojar bara. Jo, det gör jätteont. Ska jag det? Jag vet.
Det gjorde lite ont i början faktiskt. Men jag vet inte, nu känns det ingenting. Fan, det svider. Kanske är starkt. Du kanske har någon superhår. Superhjärna. Superhår. Du bara manglar i. Försök att få överallt nu så det inte blir någon troll alltså. Jag borde borsta på det mycket mer alltså. Ja, det är så jävla... Jag borstar aldrig på det. Smulikaka typ. Smulikaka. Yeah. Om det är ofokuserat nu då... Det är därför jag ska behöva en ny kamera som har typ flipscreen. Flipscreen? Ja, men så här, om man vloggar, det är mycket bättre. Okej, ta bort den nu. Nu är jag filmen. Va? Ta bort den nu. Va? Ta bort den nu. Vänta, inte. Nu. Jävla silver alltså. Det är inte silver, eller? Nej. Det var blont. Alltså. Fan vad det där är. Du sa att det var karamellgrått. Ja, det är inget så. Men det där är fan... Jag vet inte fan vad som klarar alltså. Du ser bara... Va? Vad hände? Jag tror man måste bondera mer. Men det är så jävla mycket olika färger, för här uppe är det ju en färg. Här är det, här är det, här är det silver, här är det. Vissa... Alltså, när ni... Alla hörde i morse, var det fan... Där är det typ silvergrönt. Ser du guldbrunt av det? Torkar det ordentligt nu. Det är du, det går av. Ah. Vad fan är det där för färg? Om jag ska vara ärlig så... Nej, det spelar roll. Fan, det är silver uppe. Så här blev det för mig, det blev inte alls bra. Men nu ska vi se hur det blir för Mr. Daniel. Om du har fokuserat. Be the champ. Okej, okay, champ. Champ. Fan, det blir då. Okej, champ. Champ. En silver. Jag tänkte säga någonting. Det är coolt. Det är ju fan silver. Ja, fast det är halvblått. Alltså, det är bak eller typ grönaktigt alltså. Yeah. Ja. Daniel. Jag måste lägga i balsam. Jag håller på att lägga balsam. Jag ringer upp. Vad? Är det grönt bak eller? Nej, men... Det sista vi gör nu är att se hur familjen tar det. Lena, Nora, alla de där vet du. Hur tycker du om mitt hår? Får jag se på dig, Daniel? Nej, det är jättebra. Vad är Lena? Hon kommer bli skitsyn. Hej. Men vad fan. Jag var lite glad. Aj, vad gör du? Vilken tur att jag hade sett en förvarning på Daniel. Hade du? Ja, men du har ju lagt ut det på Instagram. På Instagram, just det, okej. Okay. Tänkte du att jag skulle göra då? Nej, men när jag hörde det prata så förstod jag ju det. Det var mycket finare på Daniel. Helt ljus, ja. Jättefint. Okej, okay, grabbar och tjejer, tack för att ni tittade på den här videon. Ni kan se om vi är nya här, ni är där, för nya där. Så här har vi Johan, han är ju skitschysst. Och ja, så här blir håret. Jag tror jag sparar det så här. Det var inte så dåligt ändå och ja, skriv i kommentaren om vi ser mer videos med Daniel och Johar. You like your haircut? Ja, mi gusta es mucho. Vad fan, jag lovar att jag kommer stanna med den nu så här.